4820 Frogan. Vilket alternativ ger störst belopp på en bankbok i början av år 2020 om räntan är 2,5% per år? Okej, okay. Så har vi A där. Så har vi 6000 multiplicerat med bara en gång, så har vi 1,025 upphöjt till 2013 till 2020. Vad blir det? 7 år. 7 år. Ja. 7 år. Så har vi 6000 multiplicerat med 1,025 upphöjt till 7. Så har vi 7132. Kronor. B. Så har vi 7000. Bara en gång igen. Multiplicerar med 1,025. Och det är bara ett år. Så 7000. Multiplicerar med 1,025. Så får vi 7175 kronor. Alternativ C, så har vi 1000, nej, 1000 kronor sätts in i början av vart och ett av åren 2014 till 2020. Så 2014 och sen till 2020. Så här är det. Man får inget på den, så har vi 1,025 upphöjt till 0. Och sen 2019 så har vi 1000 multiplicerat med 1,025 upphöjt till 1. Så vad blir det nu då? 2014, så då måste vi ha exakt samma 1000 multiplicerat med 1,025 och där. Den som är svårt kanske är vad skulle vi sätta in som upphöjt till 2014 till 2020. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Egentligen 7 år. Därför det är i början ju. Så det måste vara upphöjt till 6 där. Okej. Okay? Så S av N är lika med A multiplicerar med K upphöjt till N subtraherar med 1. Dividerar med K subtraherar med 1. Så vi behöver A. Det är 1000. N behöver vi. Och det är 7. Och sen K blir det 1,025. Då S av 7 behöver vi där nu då. 1000 multiplicerar med 1,025 upphöjt till 7 subtraherar med 1, dividerar med 1,025 subtraherar med 1. Skärmen. Här. Där har vi så. 1000 subtraherar med, multiplicerar med 1,025 upphöjt till 7 subtraherar med 1, dividerar med 1,025 subtraherar med 1. Det ska vara 7547. Cirka 7547 kronor. Så vad är det bästa alternativ? Det är alternativ C som är det bästa.